Och nu ska det handla om solstollarna, och de kan ju ibland få ett eget sånt pinsam stämning-grej. Men just nu är det inte det ni ska titta på. Ni ska titta på själva trailern som solstollarna gör. Men efteråt så ska ni titta på hallåan, och ja, det blir lite konstig stämning faktiskt. Här är tvåan, nu på lördag klockan 19, solstolarna. Så, alltså, jag vet inte om ni hann uppfatta det riktigt. Alltså, när hon sjöjungfrun glider ner där lite snyggt så simmar hon ju faktiskt barbröstad. Alltså, detta var ju inte så vanligt i tv. Vi tar och kollar på detta en gång till. Kolla nu, hallå, ordentligt. Lite halvdjur faktiskt. Lite konstig stämning var det där, det får jag säga.